Hejsan, Fredrik här. Jag tänkte visa hur man skapar bokningsbara händelser i Google-kalendern. Det är något som kan vara väldigt bra om ni till exempel ska ha utvecklingssamtal där eleverna och deras föräldrar ska kunna boka upp sig på tider som ni erbjuder dem. Ja, hur gör vi då? Vi kan säga så att jag ska ha ett antal entimmarsmöten. Det vill jag ha under onsdagen och torsdagen här. Och då börjar jag med att sätta upp de tidsblocken. Jag vill ha det alltså från 8 till 12 den dagen. Och då får jag upp den här händelsen. Vad är det? Jag ska samtala då. Men så trycker jag på möten. Det är ingen händelse, det här möten det handlar om. Och då förändras menyn här lite. Och då kan jag erbjuda det antingen som ett enstaka möte på 4 timmar. Alltihopa som ett enda block. Eller så kan jag dela upp det i mindre pass. Jag vill ha det på en timmars pass som sagt. Och klicka på 60 minuter. Här bestämmer jag också vilken kalender det ska ligga i. Och det kommer jag återkomma till om en liten stund. Så, skapa möten. Jag har skapat ett möte där. Sen ska jag ha på torsdag eftermiddag säger vi också. Jag ska ha möte fram till 17 motsvarande. Möte. Samtal och jag vill ha det även i 60 minuters pass. Skapa möten. Då har jag två stycken block här med 4 stycken möten i var. Och att det är mötestid, det ser att det finns en symbol för mötesintervall här. Det kommer påminnelser har jag bestämt mig för. Och klickar jag här och redigera information så får jag upp en sida för det här mötet. Jag ser en rubrik för det hela. Jag ser tidsintervallet. Jag kan här även klicka i så jag kan upprepa det hela till exempel varje vecka eller varje månad eller vilket intervall jag nu vill ha. Och att jag erbjudit på 60 minuter. Jag kan lägga dit en plats. Och jag kan lägga dit en beskrivning. Var grupp om ett, beskrivning. Så. Sparar vi det. Ja, vad händer nu? Går vi in igen på redigera information för den viktiga grejen här är den här grejen. Varje kalender har en mötessida. Och det innebär det att om ni skulle ha flera olika kategorier av möten i olika klasser och de ska inte kunna boka varandras tider så lägger ni helt enkelt de olika mötena på olika kalenderblad. Ni kan skapa nya kalender väldigt enkelt och så väljer man vilken kalender man vill lägga in det i. Och då kommer det på olika mötessidor. Den här länken tänker jag nu försöka kopiera. Och det gör jag för att jag skapar en ny flik här. Och så klistrar jag in länken. Jag kan lika gärna klistra in den i ett mejl eller lägga den på en webbsida. Och då får jag upp den här sidan. Och då får jag gå fram hit. Och nu ser jag det här utifrån mitt perspektiv. Jag har mina tider, det är min kalender, den här speglar. Men jag ser också på de här mötena att här finns samtalstider som är bokningsbara. Så jag kan klicka i den här. Och spara. Och nu sparar jag den med mig själv här. Men den markeras på detta sättet. Och jag ska också visa hur det ser ut för en annan person. Jag har en annat konto här igång. Gå in på länken. Och då ser det ut på det här sättet. Nu bokade jag upp en tid och då finns den tiden inte kvar här för att boka. Den här personen får boka nästa tid alltså. Men nu skriver vi spara. Och då hamnar den här händelsen i den personens Google-kalender också. Går jag tillbaka nu här till min kalender.
tillbaka hit till min ursprungliga kalender och så uppdaterar jag. Går fram dit. Så ser jag här att jag har 2 samtal inbokade av de som jag var tillgängliga. Enda haken här är att man behöver ett Google-konto för att kunna boka tider. Men det är gratis och går snabbt att ordna. Ja, det var väl det hela.